Ibland blir det så att mitt eget fiske blir lite lidande när jag ska spela in en massa filmer. Så idag ska ni få hänga med ut här när jag bara fiskar lite nöjesfiskar helt enkelt. Jag har inte någon planer på att visa något speciellt. Jag fiskar, snackar och förhoppningsvis blir det lite fisk på film också. Kommer gädda. Dagens första gädda. När det är såna här dagar när man inte har varit ute och fiskat på ett tag, så brukar jag i alla fall vara så ivrig att få fisk så liksom allting duger här. Får jag abborre så är det bra, får jag gädda så är det bra. Så det är bara att testa runt här lite. Det är lite lurigt nu också precis. När första höstkylan kommer så sjunker temperaturen ofta ganska snabbt, en 5-6 grader i vattnet. Och då brukar gäddor eller all fisk egentligen brukar ändra sitt beteende från sommarbeteendet till höstbeteendet. Och precis i den här ändringen så kan det vara lite knepigt att hitta dem. Där fick jag fisk i alla fall. Det känns som en liten gädda. Vattentemperaturen har ju gått från 20 grader någonting till 15 nu bara på ett par veckor. Kändes inte så stor först, men nu är den ändå, den väger nog ett par 3 kilo i alla fall, skulle jag tro. 1-2 kilo kanske. Ja, kom här nu med dig. Det ser ut som man är på väg att hoppa. Fina fiskar. Kom in till.
Man köper stora gummibeten och sånt till gädda för flera hundratals kronor ibland, och sen så funkar det alldeles utmärkt med en gammal hederlig reflexspinna som man säkert kan hitta i morfars draglåda. Inte lika stor, men de är rätt fin kondition faktiskt. Det verkar stå gott om gädda här i området. Ja. Tredje från samma ankring. Eller fjärde till och med. Fjärde är det nog. Nu kör jag med en reflexspinnar på ett abborrspö just för att här är schyssta abborrar i sjön också, så att jag fick ju en innan på vertikal. Jag hoppas ska kunna ta någon till här på spinn. Bra fart i denna. Nej, nu räcker det. Strax över 70 centimeter. Den spinnaren har funkat bra i många vatten. En gul reflexspinnare. Det kan vara ett tips att skaffa några sådana. Lite billigare än många gäddbeten. Ska göra en förflyttning nu på bara 15-20 meter. Men det betyder ju att då kommer jag fiska av lite nytt område. Här på denna fläcken fick jag 4 gäddor, eller från den platsen. Då kommer jag köra in och lägga mig ungefär där de gäddorna högg, i jämnhöjd med det. Så kan jag fiska av nya delar av det här lilla grundet som är här. Mitt resonemang är ofta så att är det fisk på plats och man vet att man fiskar rätt, så har man kontakt med eller ser fisk ganska omgående. Det dröjer inte många kast förrän det visar sig. Ofta så är det så, tycker jag. Eller så är det för att jag fiskar på det viset att händer det ingenting så flyttar jag. Men jag tycker det är en effektiv metod att prova nytt ställe. Ska man ligga och nöta en hel dag, dels så tröttnar man på stället, men det är inte riktigt min stil. Jag tror detta är mer effektivt. Jag ska se här, 15 meter till 15-20 meter så är man på toppen på grundet. Rakt söderut, så det är
princip rakt så som jag kastar. Borde det hugga en tycker jag. Och så var det en huggperiod där när jag fick 4 snabba. Kom en till. Det är inga tydliga hugg utan den släppte, helvete. De bara hänger sig där känns det som. Det verkar inte vara någon abborre här. Så vi ska göra några kast med en Westin Swim. Var det en sten eller? Kan ju vara ett sten jag raffslade i. Eller så var det ett hugg. Vi kastar i samma riktning igen. Det är ett sånt jag kör ofta. Att jag tar riktmärke på ett träd och sånt längs andra sidan. För båten ligger och snurrar hela tiden. Får jag fisk i en riktning så vet jag att där på det hållet. Där verkar vara något som håller fisk. Och så kastar jag runt på det området. Om man har haft ett hugg kan man kasta på samma håll hela tiden. Annars är det, har man inte de där riktmärkena så är det nästan hopplöst att hålla reda på var man kastar. Ja, det är nog stenar jag slår i här. Jag kände igen det här. Jag tror inte det är hugg i alla fall. Ett kast till. Sen är det dags att byta ställe helt. Nytt grund. Det är som det drar i växter och sånt som växer uppe på toppen. Jag ska göra ett kast till här. Åt ett helt annat håll. Och får se. Jag är ju glad att fiska där det är sten. Och där in vet jag att där är inga stenar. Stenarna är här precis. En bit från båten. Och det är de jag har kastat mot. Och där stod ju gäddor. Men det finns ju andra som lyckas som inte fiskar där det är sten. Men det är ju som med fisket att tror man stenhårt på det man gör. Stenhårt, kul. Tror man stenhårt på det man gör så är det större chans att lyckas också. Fiska med självförtroende. Hitta ett bete man tror på. Hitta en plats man tror på. Hitta en teknik som man vet fungerar. Sen är det bara att köra på. Kom en gädda, äntligen. Det var många timmar sedan. Och sist var det här också på samma ställe. Så. Fin kvällsgädda. Fina bitar men de är kunde varit en halv meter längre.
det var allt för idag. Nu får ni hålla till godo med den här ett tag till jag har hunnit redigera någon annan film. Men prenumerera gärna på kanalen så missar ni inte när det kommer. Säger vi hej!